Ja, då så korven. Här har du din nya arbetsplats. Service? Men chefen, du sa ju att det var mitt drömjobb. Då tänkte ju jag att det var ju som programledare på sommarlov. Alltså varför vill alla till sommarlov hela tiden? Nej, du ska vara här på service hela sommaren och fixa med datorer och mobiler. Men chefen, jag kan inte ens det. Nej, men det får du lära dig. Du kan börja med att träna på mitt mobilskala. Jag får inte riktigt på det här. Varsågod. Ah! Försiktigt nu, korven. Och så ringer du till mig när du är klar med det där. Så. Flytta på det. Jag kollar på sommarlov istället. Välkomna till min favoritdag, lördag. Jaha, du har lördag som favoritdag. Ja, jag har nog måndag. Är det sant? Ja. Vad då? Ja, men liksom starten på veckan, lite så gött. Är det sant? Ja, nya tag. Liksom. Nya tag. Så. Blommor, Alex. Ja, visst. Ja, men de är till Kapten Doris faktiskt. Ah. Ja, men i torsdags blev ju hon fullständigt nerskuggslämmad av sommarskuggan. Så jag tänkte att hon förtjänar nog de här. Ja, nej, men det gör hon ju. Alltså, tror du att hon har hämtat sig, eller? Ja, men det tror jag. Ja, ja det får man hoppas. Hon hittar ju sin hatt i alla fall. Precis. Ja. Jag tror inte du förstår hur mycket skuggsläm det var. Jag stod alldeles stilla, alla stod stilla. Och så plötsligt bara kommer över. Jag var jättesvart. Och det tog lång tid att få bort det. Mm. Du, det var precis som när vi var små. Kommer du ihåg det? När vi lekte i de här dräkterna. Och när vi kastade skuggsläm på varandra. Och så sprutade vi snö. Och pappa kommer in och pappa liksom bara helt bara så hör på att ramla och bryta båda benen. Det var så roligt. Men jag förstår att du inte vågar gå dit ut. Den där vulkanen, den var inte att leka med. Ja, den här är till dig, Doris. Ja. Nu är det fint. Har du sett den så där? Ja. Ja, vad får vi då? Får vi någonting? Ja, har du koll på det? Ja, vi får ju massa sköna program här och nu, eller hur? De här ska vi se idag. Vi börjar med kylskåpsparty. Efter det blir det Arthur och Excalibur. Och så blir det familjen Valentine. Mm. Och nu, Alex, nu blir det fest. Ja, gött. Ja, det blir lite party. Ja, det är kylskåpsparty. Vilket party! Men så, vad gör du, Malin? Jo, alltså du vet, dotter var ju här igår. Sen kom jag på att hon börjar ju på samma bokstav som sommarskuggan. Bokstaven D? Exakt! Och hon hade dessutom någonting grönt på sig. Mm. Så hon är ju högst misstänkt. Så nu sitter hon där på misstänkta listan, det är ju perfekt. Och dessutom så fick vi faktiskt en ny skuggledtråd igår också. Oj. Ja, det var från avsnitt nummer 5 i skuggserien. Och det är här, oj, där på bilden som det finns någonting som är en ledtråd. Men vad är det då? Ja, jag tänkte att ni ska få gissa. Är ni med? Okej. Ja. Antingen så är det en blomma. Eller kan det vara toalettpapper kanske? Eller en hatt. Mm. Mm. Ska du börja, Ida? Mm. Ja, vad tror du att det är? Okej, alltså det här var inte lätt, men jag tror att det är en blomma. En blomma, bra gissning. Mm. Vad tror ni där hemma att det är? Okej, det är lite olika svar här. Okej. Ja, men då får vi se vad det är som är det rätta svaret. Ska vi titta? Toalettpapper!
Ja, men bra gissat. Tack. Så den här sätter vi upp, tycker jag, på skuggplanket här. För det är ju en ledtråd, toalettpapper. Mm. Där får den sitta så. Angelica! Kom, vi har fått en ny skuggledtråd! Du, hur länge ska hon vara ute i skogen och leta efter sommarskuggan? Alltså, jag vet inte, hon borde ju komma tillbaka snart. Såg hon inte. Det var tur. Aj, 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 aj. Det här blir bra. Det här blir så bra som va? Nej, Flip, du får inte se vad det här är för någonting. Det är min lilla hemlis. Vad då för hemlis? Vem är du? Hur kom du hit ner? Du ska inte vara här. Det är bara jag och småmuttrarna som ska vara här nere. Jaha, men vadå? Vad har du gömt där inne? Gömt där inne? Jag har inte gömt någonting. Det finns ingenting där inne. Ingenting. Eller hur, Flip? Är det kanske så att det råkar vara en skuggdräkt där inne? Ha? Va? Va? Skugg? Vad står du här och anklagar mig för? Jag har väl ingen skuggdräkt heller? Trampa stiger! Taurus, gå fort! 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 Men hur förklarar du då att din mini-teleportör finns i sommarlovsskogen? Är det för att du ska kunna teleportera dig när du har skuggbusat med oss? Du är sommarskuggan! Erkänn! Jag kan förklara! Lugna ner mig! Jag kan förklara! Mini-teleportörerna finns där för att det ska komma nya småmuttrar hit ner och utmana mig och mina robotar. Mm-hmm. Hur förklarar du den här? Ett D och en grön diamant. Daidalos diamant. Daidalos diamant? Den är din, erkänn! Bra, Carlos! Och det var verkligen rätt tid. Så få bort den här inkräktaren, fort! Så hon stör! Så, Carlos! Carlos! Oj. Det här var inte roligt. Flipp, vem var det där? Va? Angelica Prick? Vem är det? Nej. Det var en stor skruv. En knasig stor skruv som tog det här. Eller på sig där. Nej, nu måste jag ha lite slimesaft. Där är ni ju. Kom och sätt er. Vi ska ju kolla på film. Jag har det nu. Ja, vet ni vad det är dags för? Nej. Har ni inte koll på det? Har ni? Ja. Vad är det då? Jag ser kylskåpsparty, men nu blir det Arthur och Excalibur. Håll i er. Ja. Åh, vilken söt drake som kom ut ur det där ägget. Och såg ni som han flög till slut? Alex, kom. Sätt dig. Okej, det är så här. Jag har förberett en liten namnlek, för att jag är ju ganska så ny i den här gruppen. Så jag tänkte att det kunde vara kul att lära känna varandra lite bättre. Och det är en bra grej att göra den här namnleken. Och den går till så här, om ni vill se. Mm. Först skriver man sitt namn på detta hållet. Och sen skriver man ett ord på varje bokstav som beskriver en själv. Och jag har då skrivit I, då har jag skrivit ivrig. Jag kan vara lite, ha lite svårt med tålamodet ibland. På det har jag skrivit dramatisk. Har du någon dramatisk min man kan få se? Ja, kan du. Och på A har jag skrivit aktiv. För att jag tycker om att springa och dansa och röra mig. Kul. Men Malin? Ja, är det min tur nu? Ja. Här är min skylt. På M så har jag skrivit modig, för jag tycker jag är ganska modig. Jag vågar säga ifrån när jag tycker saker känns fel och sådär. A som är ansvarsfull. Jag är ju stora syster och jag känner mig lite som en stora syster här på sommarlov också. Jag tycker du är jättebra på att vara ansvarsfull. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Tack, Marcus. Lakris. Jag älskar lakris. Så gott. Eller hur? Intelligent, tror jag, eller? Mm. Ja, absolut. Och vad tror ni att det där är? Nattuggla. Exakt. Jag är en sån här kvällsmänniska. Jag gillar att vara uppe och nattsudda på kvällarna. Du är liksom vaken hela nätterna bara. Nej, inte hela nätterna. Jag gillar att hela nätterna, hänga uppe på kvällarna. Okej, här är mitt namn. Marcus heter ju jag.
Mitt första ord blev makaron. Det är ju inget jag är. Men jag äter väldigt mycket makaron. Jag tycker inte det är så gott. Men det blir ändå mycket makaroner. Okay. Nästa är ananas. Det älskar jag. Det är älskar mat-tema ananas. Här. Ja, just nu är det mat. Men nu bryter jag det. Men nästa är som är rumpa. För jag har en rumpa. Sant. Ja, det är sant. K som är knasig. Lite knasig ibland. Jag tycker det är skönt. Du är kul-knasig. Kul-knasig. Jag är inte knasig som lite dum sådär, utan knasig sådär. U som är undrande. Jag gillar att ställa frågor. Fråga så här, berätta mer, hur funkar det och sådär. Ja, och det ser man här på din bild också. Just det, jag är lite så. Ja. Och S som är snäll. Jag tycker faktiskt att jag är ganska snäll. Det är du ju verkligen. Är jag det? Oh, yeah. Du är nog typ en av de snällaste personerna jag har träffat. Ja, okay. Alltså, du kan inte säga någon dum. Alltså, han kan inte säga någonting som är dumt. Aldrig hört. Nej. Jag hoppas det. Så här ser min ut. Och då börjar jag med akrobat. Ja, men jag gillar ju att göra tricks och konster och gymnastik och sådär ju. L, lekfull. Ja. Kan ni hålla med om det? Ja, verkligen. Ja. E, extrem. Ja. Men jag älskar ju action och sådär, när det går fort och höga höjder och det där. Och i din bil så har du en jättestor bas, så du gillar att lyssna på hög musik. Extremt hög musik. Ja. Och sen på X. Extra. Ja, jag har fuskat lite med stavningen där. Men extra, jag gillar när det är extra allt egentligen. Mer, ju mer ju bättre. Snyggt. Det är jag. Och man kan se här att om man läser det från andra hållet så blir du extra, extrem, lekfull akrobat. Ja! Jag gillar hur du tänker. Ja, extra allt. Snyggt. Ja, alltså det här är så roligt. Man känner redan att vi har blivit bättre kompisar. Faktiskt. Verkligen. Kompisar. Det är ju som en kompisklubb nästan. Ja, och på ett sätt, jag menar, vi är ju nästan som en enda stor kompisfamilj. Alltså vi och alla ni där hemma, eller hur? Ja, jag hade älskat att vara med i en kompisklubb. Jag har aldrig haft så här många kompisar förut. Men hörni, vi kanske ska ta och starta en kompisklubb. Ja! Eller hur? Det är klart vi ska! Det är ju bara att göra det. En klubb där alla kan gå med. Ja, precis. Men vi kanske ska ha någon regel i alla fall, ja, eller? Ja, det är ju sant. Ja. Jag tycker det är viktigt att man är en bra kompis. Mm. Ja. Absolut. Vad är en bra kompis? Vad är det? Ja, att man är snäll. Och att man lyssnar. Och att man ställer upp, tycker jag. Ja. Och att man kanske inte fiser om man är väldigt mycket människor på liten yta. Så det kan... Alex. Varför tittar du på mig, Marcus? Ja, men ni har ju själva listan, den blir ju helt oändlig. Mm. Vad tycker ni är en bra kompis? Gör så här. Skicka in ert svar på sommarlovssajten så skapar vi listan tillsammans. Ja. Så kan vi väl ta och fira vår nya kompisklubb med att titta på några kompisar till oss. Ja. Familjen Valentin. Ja. Så obehaglig han är, Randolph. Mm, jag håller med dig. Här kommer vi med pusselgrejer. Kolla här. Ja. Men jag tänkte så här, alltså, ska man ha en kompisklubb, då måste vi ju göra kompisarmband. Ja, och ni ser ju vilken färg vi har valt. Gult. En av mina favoritfärger faktiskt. Ja, jag håller med. Vet ni vad det symboliserar förresten? Har ni gissningar? Solen, värme. Mm, bra, bra. Ja. Vad kan det vara mer? Det symboliserar faktiskt glädje, lycka och kreativitet. Det passar ju bra ihop. Ja. Mm. Vet ni vad gult betyder på blomsterspråket? Ja, det har jag kollat upp en gång. Jag gillar ost. Det skulle ju vara lite konstigt, men också bra. De är gula. Nej, du är solen i mitt liv. Oh. Kan man tänka sig att blommor gillar? Oh. Men det är kul också att det finns så mycket olika material. Det är ju bara att välja och vraka, eller? Precis, man kan välja precis vad man vill. Man kan använda garn, man kan använda rep, eller så kan man ta såna här fina pärlor. Wow. Ja, men ni fattar. Ja, såna här kan ju ni där hemma också göra. Så länge det är gult. Och så vill jag också ha. Ja, ja. Alltså jag tror att jag klipper. Här. Så. Så bra, vi är redan igång här. Ni ser ju. Behöver ni att vi klipper lite, eller? Ja. Så. Jag vill också vara med i kompisklubben. Jag behöver någonting gult. Nej, nej, inte senapen. Den här är ju gul. De sa ju att man kunde ta vad som helst bara det är gult. Det blir perfekt.
Men varför tar det sån tid? Jag vill ha tillbaka min mobil nu. Oj, chefen. Kolla, vad fint va? Vad är det för trams du sitter och gör på arbetstid? Inget trams. Det är ett kompisband. Jag är med i Sommarlovs kompisklubb. Alla kommer vara med. Jaha. Varför har ingen bjudit in mig till den klubben då? Jag kan vara ordförande. Jag är en jättebra ordförande. Nej, men det är ingen sån klubb, chefen. I den här klubben får alla vara med och bestämma. Det låter ju fruktansvärt. Och dessutom måste man vara en bra kompis och du hade ju ändå inte kunnat vara med. Det var det fräckaste. Skulle inte jag vara en bra kompis, va? Jag är en jättebra kompis. Ja, det kanske finns något litet jag skulle kunna ändra på. Snälla Korven, kan du inte fixa det där fint litet armband till mig? Ja, men varför inte det? Man måste vara en bra kompis. Du kan få ett när du är en bra kompis. Förstår du hur dumt det skulle se ut om alla springer omkring med kompisband utom jag? Va? Tänk på barnens små föräldrar. Men chefen, det är bara sådana reglerna är. Det är ingenting jag kan ändra på. Orättvis. Okej, oroa dig inte. Jag hjälper dig att bli en bra kompis. Här är din mobil förresten. Åh, äntligen. Hej på dig. Härmed förklarar jag Sommarlovs kompisklubb för startad. Oj! Yes! Alltså, vilken snyggt. Härlig dag. Ja. Och nu vill ju vi att ni ska göra såna här kompisarmband. Exakt. Så länge de är gula så får ni göra precis hur ni vill. Och sen tycker jag att ni ska skicka in till oss på Sommarlovssajten hur ni tycker att man ska vara när man är en bra kompis. Mm. Och presentera er gärna med namnleken. Just det. Gött. Okej. Okay. Hej då! Hej då!